Det blir en seger här mot Södertälje idag till slut. Vad säger du om den här matchen? Ja, jag tycker vi börjar jättebra första 10 minuterna i första perioden. Fantastiskt många lägen. Vi kan göra, ja, jag vet inte, 2, 3, 4 mål ganska tidigt i matchen. Och sen får vi ett i alla fall, så vi får lite att gå på. Och sen i andra perioden har vi lite tur, 2 turmål. Och sen tycker jag att vi sjunker faktiskt och blir långsamt lite sämre ju längre matchen går. Sen första 10-12 är bra i tredje. Varför sjunker ni, som du säger, tror du? Nej, jag vet inte riktigt. Vi fick ganska långa powerplay där och lyckas inte göra mål på dem. Och jag tycker att vi tappar energi där och blir lite frustrerade för att vi inte gör mål, istället för att fokusera på att det enda vi ska göra och vinna matchen för varandra där ute. När Södertälje tar en timeout i slutet av perioden, när det står 1,5 minut, vad säger ni till varandra då? Det var Tobban som höll den timeouten, men att vi skulle vara aggressiva och stora i boxen, så vi inte ska släppa in dem och bli passiva igen som vi har blivit sista tiden. Som vi blir på deras andra mål också, och likadant i Västerås, att vi blir så små i egen zon, och det vill vi inte bli. Det är lätt att man blir när man är rädd att förlora istället för att våga vinna. Både boxplay och powerplay har ju varit lite sisådär hela säsongen, men ni har gjort mål nu i powerplay 2 matcher i rad. Känns det som att ni börjar komma igång, tycker du? Ja, det är jätteskönt att vi har mål 2 matcher i rad och 2 olika powerplay-femmar som är mål också. Jättebra. Vi har väl en bit kvar tills det stämmer. Vi får fortsätta ge lite tid de som spelar nu och komma in i det, så jag tror att det blir bättre. Varje gång man spelar så kan man fila lite grann på det, så blir det lite bättre. Så vi får ge det några matcher till och hoppas det ska lossna ännu mer. Men du som står vid sidan av, vad kan du säga liksom är det som är mest orsaken till att det inte riktigt ringer så ofta som man kanske vill? Det är att vi inte riktigt är så avslutsfokuserade. Det kan ha att göra med att vi har haft strul med inspelen också, och då vågar vi inte ta avslut, för det är lätt att förlora pucken och då får de ut den, så måste vi göra ett powerplay-inspel som inte riktigt har funkat. Det har inte synkat riktigt. Då tror jag kanske man blir rädd att ta avslut, och då blir det ganska trubbigt powerplay. Det kan vara en av orsakerna. Sen så under lång tid så får man sämre självförtroende om man inte sätter den. Det blir inte så allt som är enkelt, det är självklart att det händer inte, utan det får man jobba så hårt för istället för att det bara sker, och lite där är vi, men vi måste komma dit så allting blir självklart enkelt också, och då kanske börja med avslut och vara säkra på inspelet. Nu väntar 2 matcher kvar av grundserien, men ni säger, har jag hört, att ni ska spela playoff-hockey. Vad menar ni med det? Ja, playoff-hockey, det är Lennys uttryck för att det är procenthockey, att spela mycket rakare och vara fokuserad på defensiven och släppa till så otroligt lite. Väldigt, väldigt tajt att ta det vi får framåt. Man får alltid lägen när vi spelar defensivt. Det är lite tråkigt, men det som menas där är ju helt enkelt större chans att vinna matchen. Målet sattes till topp 8. Det kommer ni att klara. Har ni någon nytt mål nu inför slutspurten? Alltså, topp 8 har vi klarat. Vi måste naturligtvis gå och få vara topp 5. Vi kan inte göra något annat. Det är ju det enda vi ska göra. Så är det. Och inför slutspelserien sen? Det har jag inte tänkt så mycket på, utan det får vi se vad det blir då.